39 eller 38 ser ni figuren här. Ska vi titta svara på frågorna som vi har. A. För vilka x är derivatan 0? Så ska vi titta. Den där är 0. Den där är 0. Så har vi x är lika med 0 och x är lika med 2. B. Är f'1? Är f'1 positiv, negativ eller 0? Ska jag titta på 1 där då. Ser jag att den avtar. Den måste vara mindre än 0. Alltså negativ. Nej, utan e. Negativ. C. För vilka x är funktionen avtagande? Så man ser avtagande betyder att den mellan 1 och 2. Så har vi x är större eller lika med, sorry, 0 ska det vara. Från mellan 0 och 2, inte 1. Eller mindre eller lika med 2. Enligt definitionen, jag måste säga det hela tiden. De har definierat på det här sättet. Okej, okay. För vilka x är funktionen växande? Så har vi först x är mindre eller lika med 0 och x är större eller lika med